Jenny Berggren, hej. Välkommen hit. Tackar. Tidigare sångerska i världsgruppen kan man väl säga, Ace of Base. Ja, då. Ja, så otroligt roligt att ha dig här. Tack. Och igår släppte du din första soloplatta. Ja, det måste man ju börja göra någon gång. Men varför solo? Vad hände med Ace of Base då? Tröttnar du? Nej, det var väl en lång historia kort så funkar det inte så bra. Nej. Men funkar bra gjorde du det, för ni sålde ju typ, det var det största säljande debutalbumet i hela världen till exempel. Jo, du menar så ja. Ja. Det är klart, det funkar ju alldeles utmärkt. Ja. Och vi har haft mycket roligt ihop. Men jag kände att jag kan inte jobba så där riktigt som det var där. Så att jag bestämde mig för att flyga ut med mina egna små kycklinglår. Pratade vi om här förut. Men vad menar du? Du kunde inte jobba som det var där då? Nej, det funkar inte riktigt så bra. Vi hade väl lite, jag vet inte, det var en dålig utveckling ett tag. Och så funkar det inte. Nej. Det är så det blir ibland. Men ni bestämde er för att splittra er helt enkelt. Ni vill inte fortsätta med Ace of Base. Nej, men de börjar med 2 yngre förmågor. Så då var det bara att inse att nej, men okej. Men alltså, kände du dig ratad? Blev du ratad rent? Ville du fortsätta och de valde 2 yngre? Nej, det var omöjligt att fortsätta. Så att, då trodde vi att i och med att vi är gruppen tillsammans så tänkte jag att då blir det väl ingen annan. Men det blev det. Nej, det blev det. Ja, det blev det. Det är ju jättekonstigt. Ja, hur kändes det? Nej, alltså det var väl inte så jättekul i och för sig. Men det finns ju mycket saker som är ännu värre. Så att då försöker jag organisera om mitt liv och ha roligt där jag står istället. Ja, men saker kan ju alltid vara värre. Men man tänker just att ni har ju skapat gruppen Ace of Base. Och det är ändå din bror Jonas och det är Malin, just det. Och så Uffe. Och sen så helt plötsligt så blir det 2 andra tjejer. Ja, det är ju roligt för dem. Ja, men jag tänker, du har ju kontakt med din bror. Jonas är fortfarande kvar i gruppen. Ja, det är roligt för honom också. Ja. Hur är relationen då? Syskonrelationen? Ja, den kan väl bli bättre så småningom. Ja. Men, alltså, vi har haft såna här saker, kanske inte så publikt innan. Liksom, så att jag försöker väl att ta det liksom med en näve salt liksom, så blir väl livet lite toppen igen. Och så, just fokusera på andra saker. Man kan liksom gnälla och det är ingenting att gnälla om, utan det är liksom ut och göra något kreativt istället. Ja, jag tycker absolut att du har rätt. Jag förstår ju bara liksom att det här med att bli utbytt mot en yngre förmåga, om det nu är så man ska säga det, eller hur det blir, att det blir konstigt. Det är klart att man kan tycka att det är lite konstigt. Fick du frågan ens om att fortsätta? Ja, men det var väl mer att själva konstellationen vi som var, det funkar inte. Nej. Men då är det ju också samtidigt så att då är ändå vi 4 som är i gruppen. Så det var sen det blev lite konstigt. Så det var sådär. Men Ja, men skit i det då, lämna det. Så går vi vidare. Ja, men det gäller att ha roligt. Och så länge de har roligt och vi har roligt så är det väl roligt. Och så kan vi ha dubbelt så roligt någon annan gång. Men när pratade du med din bror senast, till exempel? Det kommer jag inte ihåg. Nej. Så att det är lite så, det är en spänd relation ni har. Vi har en spännande relation. Spännande relation. Spännande. Sen är det väl lite grann så här att det här syskonskapet runt när man har jobbat så mycket som vi har gjort. Det tror jag väldigt många syskongrupper kan liksom hålla med om. Att man blir både arbetskamrater och också syskon. Så det blir någon sorts hybrid av allting. Så att man sitter inte alltid knät på varandra. Men ni har jobbat ihop sedan ni var 14 år, sedan ni var alltså verkligen så små. Jag tror att vi blev så tajt sammanflätade ett tag där. Så att, Men sen, alltså, alla människor tycker att man som syskon ska vara bästa vänner. Så är man inte alltid det. Och det är ju inte heller så Nej, men man kan vara bästa vänner men inte sitta i knät. Nej, det är väl lite så. Det är väl klart att jag ringer inte honom varenda dag och undrar om han kan flytta på sig, sätta sig bra så jag kan sitta i hans knä. Men har han ringt och gratulerat dig till exempel till nya skivan då? Nej, det har han inte gjort. Har han inte gjort det? Ja, min telefon funkar inte så det vet jag inte. Men gud, det är ju inte klokt. Skäms på dig, Jonas. Ring! Min telefon funkar fortfarande. Men det är en annan historia i och för sig. Men du, alltså, det är många historier med dig. Alltså, jag skulle vilja prata om så mycket. Jag tänker på det stora kändisskapet som det ändå innebar med Ace of Base. Du reste jorden runt och var superkändis. Trivdes du någon gång eller tyckte du att det var mest jobbigt? Att åka i limousin på röda mattor. Ja, men det är de flestas dröm, höll jag på. Det är många dröm i alla fall. Och guldknoppar i badrummet. Jag tyckte det var toppen, men det var andra grejer som inte var toppen. Man berövades på mycket saker. Så. Det var lite grann den här
att man gick sönder lite i den här världen. För man kom äntligen upp på toppen som man hade pratat om. Och då skulle man vara så fulländad. Men my God var inte man var det. Utan där fick man liksom se på riktigt att det här var tomt. Så man fick fylla det med något annat innehåll. Du fick skapa en bild av dig själv som inte var du, eller? Ja, det blev lite så. Jag blev bilden som jag visade upp. Och så var det liksom, när man inte hade varit hemma på några år så började man kika sig själv i spegeln. Och det finns en låt på plattan som just handlar om det. När man kollar, har jag verkligen nått botten nu när jag är en stjärna liksom? Have I reached the bottom when I have become a star? Ja, men alltså, det kanske är lite så. Ja, men jag gjorde minns det i alla du fall. något där jättestort, någon stund när du gick in på någon scen typ i Tokyo eller någonstans att du bara kände wow, jag är superstjärna? Nej. Nej. Jag tror aldrig jag har varit det. Det finns olika Men former jag av blir människor. nästan starstruck när jag sitter med dig. Nej, men det... Ja, men för jag har sett det i musikvideos och överallt och liksom, du är ju superstjärna. Ja, fast jag är ju inte det längre, men jag var ju det. Det var helt riktigt. Men det är väl lite så att... Man kanske väljer det själv hur man vill vara. Jag hade nog en ganska klar insikt att jag skulle ramla ner på andra sidan. Jag skulle klättra samma väg ner som jag hade klättrat upp. Och det var bara att sköta sig hela vägen. Och det är så stort ansvar som man får. Och jag var alldeles för ung för det då. Nu är jag lagom gammal för att axla en likadan variant. Vi får se. Ja, men det var ju inte alltid bara bra. Jag vet att du har ju haft de här stora sköna stunderna också såklart. Men du har också varit med om hemskheter. Ja, jag har varit med om en hemskheter. En tysk kvinna som kommer in och hotar med kniv i sovrummet. Ja, så... Ja, det vill man ju inte behöva vara med om. Nej, men samtidigt, det här sättet att man går sönder på olika sätt. Liksom. Men hur mycket påverkade det dig? Den grejen, alltså med ett inbrott, någon som håller en kniv mot strupen. Ja, nej, det önskar jag inte en levande människa. Det är ju man blir störd i sin djupaste frid, sin djupaste ro när man ligger och sover. Så det där är ju... Jag har verkligen sett baksidorna. Och ändå tycker jag att det är så otroligt mycket värt att berätta som är positiva saker som man har. Hur man finner styrka, vad det är som egentligen räknas. Det här lilla i vardagen när man sitter liksom med en god vän och bara sitter och myser. Liksom. Att det är sådana saker det är som större än en stor scen i Tokyo. Liksom. Ja, det är olika saker. Men har man inte det lilla så är det inte så roligt med det stora. Nej. Vad vis jag var nu. Du är jättevis, men du är ju vis. Du har varit med om mycket. Men jag måste ändå gå tillbaka till hon kvinnan i sovrummet. Vad hände? När man vaknar med en kvinna som håller en kniv mot strupen, vad gör man? Slog du henne? Brottade du ner henne? Man tror att det är en man? Ja. Ja, men, det var väl att jag gav mig av upp. Blev uppsliten och vi skulle upp och prata med mina föräldrar, tyckte den här personen, som jag trodde var en man. Och sen, så hon var ett fan? Alltså hon ville liksom prata med dig för att du var stjärna? Ja, precis. Man fattar inte riktigt vad det var hon ville. Hon mådde nog inte så bra. Nej, helt enkelt. Inte. Det värsta är att sådana människor kan få andra människor, sådana som dig, då, att inte må bra heller. Och det är jättetråkigt. Fast det viktiga är ju egentligen att bli hel igen. För att det finns alltid i det här livet så finns det alltid massa saker som trasar sönder en. Och det är väl så det är. Och så måste man försöka kämpa. Var det sådana incidenter som fick dig att sluta? Var det? Nej, faktiskt inte. Jag känner nog mer att jag var tvungen att lära känna de som faktiskt betyder något. Jag vet vid ett tillfälle var det en man som sa att han stod i begrepp att ta... Det här är faktiskt sant. En man som stod i begrepp att ta sitt liv. För att han inte mådde bra. Det var någon man som inte mådde bra. Så som hade med dig att göra? Nej, utan han lyssnade på... Nej, utan han mådde inte så bra i sitt liv. Det var ett fan som berättade för mig. Och så satt jag sen och skulle liksom... Jag fick förhöra det här efter jag hade gått av scen en gång. Så sa han, och ni spelade den låten. Den lyssnade jag på den gången då jag stod i begrepp att ta mitt liv. Så lyssnade jag på den låten och så bestämde jag mig för att inte göra det. För det var Beautiful Life han lyssnade på då. Så tänkte jag, men det här kan man ju syssla med. Då är det väl värt att, jag kanske är lite skraj ibland när jag går upp. Och det kan väl kännas att man kikar runt hörnet någon gång och känner att vet inte riktigt hur det funkar. Vi ska prata mer med dig. Vi ska prata mer med Jenny. Men vi ska gå till paus nu, men missa inte, för jag och Jenny ska prata mera alldeles strax.